Mycket bra insats av båda två. De gör ingenting fel överhuvudtaget idag, utan vågar spela sitt eget spel, och de är komfortabla när de har bollen, och de visar det här idag också mot holländska ligaledaren. En stjärna är född, det skulle man kunna säga om Joel Ekstrand, vilken match 19-åringen gjorde i sin debut mot PSV. Och så här säger han själv om sin insats. Jag är nöjd med min insats. Jag tycker att det är en svår match att spela, och jag känner att det gick jättebra. Mandy, och han hjälpte mig mycket, och jag tycker det fungerar bra, så jag är nöjd. Hur kändes det innan den här debutmatchen?